butiken har vi satt ihop flera olika paket som man kan få till fördelaktiga priser. Vi har bland annat ett paket för dig som äter veganskt eller vegetariskt, där man inte då vill ha en produkt som innehåller vassle till exempel. Bland annat ett sojaprotein. Du har två olika B-vitaminer, en B-komplex som innehåller lite flera olika och en som är då en ren D2-vitamin. Dessa kommer också från växtriket med kapslar som är veganskt också. Aminosyror, BCA, finns även för dig som du tar då i anslutning till träning, även veganskt där också. Kom in till butiken så ska vi hjälpa dig att hitta det här paketet eller något annat.